Java. Idag ska vi ha något kul. Idag ska vi dra och hämta den nya race-trailen. Så vi är i Homburg. Någonstans ganska långt söderut i Tyskland. Har bott på det här hotellet i natt. Fick parkera lastbilen där borta. Så att, ja, nu ska vi ner och se den för första gången och det ska bli riktigt, riktigt roligt. Ja, beställde den i november gjorde vi. Och sen ja, i december på Portimao så gick vi igenom exakt hur allt skulle se ut och sådär. Så att, ja, som ni kanske förstår så är det mycket svart och gult kommer att bli. Ja. Sådär då. Nej, men häng med ner så ska vi kolla in den för första gången. Ja, kom fram här sent igår kväll. Och ja, som ni kanske förstår, jag knappt vet vad staden heter som jag är, så var det lite svårt att hitta hotell och sådär. Men jag hittade ett här uppe i alla fall. Så det var lite halvsmidigt att rulla upp här igår kväll när det var kolsvart. 15% lutning. Blött. Spann rätt bra faktiskt. Så att ja, nej men det funkar i alla fall. Det var riktigt ja, bra hotell. Bra rum, bra frukost. Ja, slänger väl i en... retarden lite ner här kanske är bra. Ja, det är spännande. Nu är vi framme här om ja, 10 minuter. Så att, ja, det ska bli riktigt kul att se. Så där, då var vi framme. Ja, grinden upp. Se vart vi ska någonstans. Jäklar vad spännande det här ska bli alltså. Fuck vad nice alltså. Yeah, it's really cool. Alltså den är ju hur cool som helst, alltså. Är riktigt, riktigt snyggt. Ja, lite svartfoglig kanske. Ja, det kommer en design på den här, så att den kommer synas ännu mer sen. Det kommer bli hur cool som helst. Håller på att koppla på det sista här och kolla så allt funkar. Så här ser det ut här nere. Här inne bygger de ihop dem. Det står ju tre andra där. Eller tre totalt. Där borta lackar de. Så har de kontoren där borta. Så att, ja. Det är riktigt schysst ställe.
Ja, god morgon från Danmark då, får jag väl säga. Ja, igår det blev inte så mycket mer filmer på vägen hem där. Det var bara försöka plöja igenom Tyskland så att man kom hem idag då. Jag vet inte, man får väl egentligen inte köra lastbilar på söndagar och sådär. Det var så att, ja, det är som det. Ja, jag har precis slängt i mig lite frukost här. Så att, ja, jäkligt gott. Ja, som sagt, det blev inte superbra kanske film på trailerna där igår. Då. Men det var ju mer hämtaren och sen, ja. Så att vi får dra en riktig så här review på den. När allt är uppställt och så här med tält och alltihopa då. Så när man kanske har lärt sig alla prylar. För igår var det mycket, det tog 2,5 timmar bara gå igenom allt. För att liksom, ja, Dennis visar liksom då vad alla grejer gjorde, fjärrkontroller och alla belysningar och ja, allt sånt där. Så att, ja, mycket med allt var. Så att, ja, nu är jag nere i Rödby då. Ska rulla hem här under dagen idag. Så blir det till Grums och bygga om tältstommen där på tisdag sen blir det. Vi ska ha den på översta planet istället så att vi kan få plats med däckvagnarna där nere. Sen när vi kör allt kommer vi köra 2 bilar där uppe och all utrustning där nere. Kommer det se ut så att. Men det tar vi en annan dag. Men det kommer nog bli en hel del så här trailer grejer just nu. För, ja, så att prenumerera på kanalen så om ni tycker det är kul. Så får ni följa med när vi kör PPF inne till exempel. Hur vi rappar den, designen och hur alla grejer funkar och så här. Så att, ja. Nej, men vi ses nästa gång. Jag klipper in lite bilder här så får ni se hur den såg ut på vägen hem igår. Med några stillbilder och sådär. Och även första utkastet på designen. Så att, ja. Nej, vi ses nästa gång. Ciao!